Hejsan! Idag tänkte jag göra ett kort och jag tänkte använda oktober månads kortskiss. Jag kan flika in den. Jag har tidigare gjort ett kort i shabby chic med blommor och sådär. Lite sånt lulul. Samma kortskiss, men idag tänkte jag då använda mig av lite mer maskulina, lite steampunk stil. När jag gör mina kort så brukar jag titta bland mina gömmor och se vad jag har för några papper. Och där hittar jag lite rester från The Archivist av Frank Garcia. Jag vet inte riktigt vilket år det var. Det är några år sedan nu, men det var ett väldigt fint set. Och där är det detta som jag tänkte använda som botten. Men jag tror jag har nämligen en vit kortbas. Så jag kommer att skära ner en bit kardstock svart och sätta först och sen mönsterpappret. Jag tycker om att ha öljetter när det ska vara lite maskulint och så. Och det är inte så mycket som behövs, men det gör väldigt mycket för helhetsintrycket. Så någonstans får det säkert bli en öljett. Snöre är alltid bra att ha framme. Lite metall. Och sen tänkte jag ha en klocka denna gången. Sen hittade jag ett papper från Marion Smith, Timekeeper. Det är också ett äldre papper, tror jag. I alla fall jättebra om man nu tycker om steampunk och sådär. Och där har jag klippt ut den därifrån. Sen letade jag också bland mina pappersrester, vilket jag har rätt mycket småremsor och sådär, för att eftersom jag gör mycket art journal så behöver man ibland lite småremsor, lite udda sådär bara. Så då sparar jag på, och de är bra att ha till kort också emellanåt. Och framförallt med denna skissen. Det är nog det hela, tror jag. Kanske lite distresser också, vi får se. Jag kommer att göra så att jag spelar in sån här snabbinspelning. Och om det är någonting så skriver jag det på skärmen. Då börjar jag.
Thank you.